Då har vi kommit fram till paragrafen 41, VA-utvecklingsplan och ny VA-taxa. Någon som önskar ordet? Daniel Ahlborn, varsågod. Tack, ordförande. Kommunens VA-avdelning har jobbat länge med den här frågan. Och den som är minnesgod kommer ihåg att sommaren 2012 så tog vi det första steget, en strategi för VA, där vi fastslog en del vägledande principer om hur kommunen och kommunens VA-avdelning skulle arbeta med vatten- och avloppsfrågor i kommunen. Det har lett till dagens handling, kommunens VA-utvecklingsplan, som på ett mer handfast sätt talar om vilka områden som vi ser behov av att bygga ut det kommunala VA till. Och en preliminär tidsplanering och även tankesättet på hur vi ska väva ihop hela det här systemet på bästa sätt. Och jag måste säga att kommunens förvaltning har gjort ett väldigt bra arbete. Vi har också fått in väldigt många synpunkter under den här resan som har varit bra. Det har gjort att vi har kunnat göra dokumentet än bättre. Och vi har också försökt att anpassa handlingsplanen efter de synpunkter som har kommit in enligt bästa förmåga. Så jag yrkar bifall till detta förslag. Var det Rolf Åberg? Varsågod. Ordförande, kommunfullmäktige, ledamöter, åhörare. Till att börja med så, ja, det är en fantastisk publikation, eller vad jag ska kalla det. Väldigt lärorik och ja, ni som inte har läst den, läs den. Den är fantastiskt bra. Jag själv har lärt mig väldigt mycket också. Sen så undrar jag lite till den här remissammanställningen och remissutlåtandet. Jag saknar en viktig aktör, SRV. Jag vet inte, har de inte blivit tillfrågade eller har de tackat nej? Eller? Jag saknar verkligen dem. Varför, det återkommer jag lite senare i mitt inlägg. Men vi inom Sorundanet, Nynäshamns kommunparti, har alltså också lämnat ett yttrande i det hela och över denna utvecklingsplan. Och vi har följande påpekande i vårt yttrande. Och det är ju den korta remisstiden. Vi finner inga presenterade kostnadseffektiva lösningar med en större miljönytta. Vi nämner också exempelvis den så kallade Södertälje-modellen som Länsstyrelsen i Stockholm, Södertälje kommun, LRF och Institutet för jordbruk och miljöteknik har tagit fram. En avsaknad av en genomgripande kostnadskalkyl trots en, kan vi säga, en planerad gigantisk investering. Viljan till att samarbeta med angränsande kommuner verkar ju också vara nästintill obefintlig. Undantag då för Haninge kommun som inte har velat inkomma med något yttrande. Trafikverkets synpunkter kan man inte heller så här riktigt bortse ifrån. För att de skriver ju att de befarar ökade kostnader för vägföreningar, berörda statliga vägar efter en genomförd VA-utbyggnad. Trafikverket, de signalerar ju med full kraft att de inte kan vara med och bidra och finansiera åtgärder som en utbyggd VA-utbyggnad medför, eller kan medföra. Länsstyrelsen i Stockholm påpekar också i sitt yttrande att det saknas ekonomisk redogörelse och underlag för en konsekvensbedömning. SMOF påpekar också, dock lite mer försiktigt, på detaljer och beskrivningar som bättre och tydligare måste beaktas. Tydlighet och kanske mindre luddiga skrivelser om man så vill. Kommunen via miljö- och samhällsbyggnadsförvaltningens förslag till VA-plan kommer alltså att lägga en stor, tung ekonomisk hand
över de här cirka 2500 fastighetsägare. Och kommer att, som vi bedömer, bromsa upp en utveckling av inflyttning av fritidsboende och skapa en osäkerhet på fastighetsmarknaden med prisfall under en längre tid framöver. Sen är också frågan hur många tänkta eller kanske planerade tomtavstyckningar för bebyggelse i landsbygden kommer att kunna genomföras. Nej. Kära förvaltning, tänk om. Gör om förslaget till en mera godtagbar ekonomisk utgift för berörda fastighetsägare. I jämförelse så kan man ju också nämna att Ekerö kommun, som har ungefär en likvärdig befolkningsmängd och struktur, håller på med likadana saker, och de har en maximal anläggningsavgift på 222 000. Då jämför det sig med Nysams 290 000. Så en klen tröst för drabbade att höra och läsa är att de första 10-15 åren är som svårast. Ja. Lena, hon kommer också säkert att vilja ha något inlägg i det hela. Så att jag väntar med yrkandet tills... Eller Lena får göra slutklämmen med yrkandet, så kan vi säga. Det går så bra att säga så. Bra. Tack. Då är det Dick Larsson, därefter Daniel Arborn. Ja, ordförande, fullmäktige, åhörare. Ja, visst är det en gedigen upplaga utav VA-utvecklingsplanen. Det är bra, Dick. Skälet till att micken var så högt upp var att man ska inte vara för nära. Nej. Eller också tryck den neråt. Ja, men nu, kanske, nu går det bra igen. Ja, det blir... ja. Vi kan ju då påminna om 2012, så när det var, så kommer du väl ihåg att vi redan då avstyrkte den här planen, eller planen att gå fram på det här sättet. Och därför har vi inte lagt ner, vi har sett det här och vi har förstått att man skulle, så småningom skulle jobba på den inslagna vägen. Och det är utsiktslöst att skriva sida på sida och tro att man skulle kunna komma ändra. Utan det som skulle kunna förändra situationen, det är i den här församlingen. Att man får dem att förstå att den här planen kanske har... kommer fram lite fortare. Vi har ju tidigare sagt att när det gäller stora omfattande investeringar eller förändringar, så ska man ha alternativ, ta fram alternativ. Det kanske man har glömt av här. Jag tror att det blir så att man fastnar för en del principer i fullmäktige och säger att ja, då ska man kunna ha två planer att ta ställning till. Och det har vi sagt i kommunstyrelsen också många gånger. Och det finns inte idag här. Och det tycker man ju då att när det gäller en så här stor som vi är nu genomgripande, som berör så många fastighetsägare. Och jag kan också påpeka då att jag tror inte att miljönyttan blir bättre utav den här planen, eftersom man inte har studerat samtliga olika alternativ. Och dessutom naturligtvis så är det på det sättet att man flyttar ju kanske bara ena problemet till den andra sidan, och utan att för den få någon bättre status. Jag tror att man kan gå tillväga på andra sätt, och vi vet att andra kommuner och andra lösningar finns vid handen, och man behöver faktiskt då kanske särskilja på områdena. Framförallt då skärgårdsområdena där. Och jag var med så tidigt som när hälsovårdsnämnden fanns, som satt jag med i det. Och då... var vi inkopplade på ett fritidsområde som jag såg var möjligt att göra en lösning med en våtmark på det området.
Men tyvärr så var det så att det var allt för många som var intresserade av tekniska lösningar. Och så blev det också så småningom. Och då innebär det att då far det ut i Östersjön eller i själva spillvattnet. Det kommer ju så småningom mycket snabbare till då sjö eller å som vi inte ska ha. Utan det är där som vi har problemen idag, att få spillvattnet att uppehålla sig så långt att nedbrytningen trots allt kan ske på mycket längre tid än att forcera över det, som i, till exempel i Himmelsfjärden, där man då breddar ibland när det blir för mycket dagvatten i systemet. Och där har man ju också de här diskussionerna om att göra det bättre. Men det går inte att lösa med på så stort reningsverk. Nu har man ju, tänker man bygga ut för 300 000 till personväntor där. Så att vi har i vårt parti i varje fall tagit det dramatiska beslutet att begära en återremiss för att studera de här. Det finns remissupplagan ifrån vissa där man säger att man ska kunna göra mer lokala lösningar och att man gör den stund och studerar det ett bättre. För att jag tror inte att man behöver rusa igång redan nu så här omedelbart och tro att man gör någon god insats egentligen. Tvärtom, så äventyrligt. För det finns så många frågetecken i de här remissinlämningarna som man ändå mer behöver ta hänsyn till i så fall. Så att jag hoppas att vi kan då, som någon i NP skrev, att vi måste besinna oss ikväll att säga att vi tar lite längre tid på oss, får vi se om det finns några bättre lösningar. En del är jag helt övertygad om måste eller bör anslutas till Nynäshamnsreningsverk. Det är jag helt övertygad att det kommer att vara. Men här inkluderar du ju hela kommunen i princip. Det är bara jag som kanske kommer undan där, för det blir väl för dyrt för kommunen. Även om de kanske vill göra det ändå i så fall. Hörrni, jag yrkar redan på en återremiss för att inte det ska bli någon utdragen process som den. Tack. Får du bara fråga, ditt grundskäl till återremiss är alltså mer hänsyn taget till de remissvar som har inkommit och också se över lokala lösningar? Ja. Okej. Okay. Det är det. Daniel Ardbon, därefter Bengt Holvaster. Yes. Det var många frågor och jag fick skriva upp en del. Och vi får se om jag fick med alla, annars får jag väl återkomma. Men det var därför jag tog upp det här med faktiskt VA-strategin. I det dokumentet som vi då fattade beslut 2012 på sommaren, där fastslog vi ju en del principer och riktlinjer för hur VA-avdelningen skulle jobba fram ett förslag. Och det är det som presenteras idag. Inför det beslutet så utredde VA-avdelningen många olika alternativ. De tittade på avsaltningsanläggningar, de tittade på torrdass. De tittade på hur skulle det bli om vi inte gör det här överhuvudtaget, utan låter de 5000 enskilda avlopp som finns i kommunen att fortsätta vara enskilda avlopp och vi bara inspekterar dem. Hur blir det om vi bara bygger ut lite grann? Hur gör det om vi skapar möjlighet att göra ännu fler gemensamhetsanläggningar? De landade i sin slutsats som blev då dokumentet VA-strategi som vi kommunfullmäktige fattade beslut om då. Utifrån det så har VA-avdelningen jobbat fram en VA-utvecklingsplan enligt den strategin som ger resultatet som ni har framför er idag. Där vi tyvärr inte kommer bygga ut kommunalt VA till samtliga hushåll i Nynäshamns kommun. Vi kommer ungefär bara ta hälften. Jag kommer inte riktigt ihåg om det var 2400 eller 2700 enskilda avlopp som nu ska uppgå i det kommunala VA-nätet. Men det innebär att det finns fortfarande tusentals enskilda avlopp kvar
Miljönyttan är väldigt stor med det här förslaget. Därför att vi ansluter de här 2000-talet enskilda avloppen till det kommunala reningsverket. Och hela tanken är också byggd på att vi ska flytta utsläppningspunkterna som finns idag i Södertäljeviken, Follnäsviken, och flytta dem till Nynäshamn och rakt ut i Östersjön. Därför att vi har ett väldigt bra reningsverk i Nynäshamn. Och vi har en fantastisk våtmark kopplad till det reningsverket, Alhagen. Vilket gör att vi kommer höja reningsgraden för de här boendena betydligt. Mycket mer än vad de skulle vara villiga att göra själva. Eller kanske faktiskt kunna klara av att göra själva. Vi kommer fortfarande ha massa enskilda avlopp. Och de säger vi också då att då kommer kommunen genom Södertörns miljö- och hälsoskyddsförbund att inventera, inspektera och kräva åtgärder om det skulle behövas. Den här stora miljönyttan skapar faktiskt en stor utvecklingsmöjlighet i Nynäshamns kommun. Och det är också väldigt glädjande. De omvandlingsområden, 31 stycken, som ansluts till det kommunala VA-nätet får med det här möjlighet att faktiskt kunna permanentas. De kommer kunna ansöka om bygglov för att bygga ut sin sommarstuga. För vissa av de boende, eller blivande boende, som har så stora tomter så kommer vi kunna hjälpa dem att stycka av sin tomt till och med. Antingen för att barnen ska kunna bygga en sommarstuga eller för att finansiera faktiskt den här anslutningsavgiften. Remissen på den här utvecklingsplanen och remisstiden. Det var en tanke från förvaltningen att skicka ut den under sommartiden till de här olika områdena. Just därför att det är många sommarboenden. Och då kan det vara väldigt bra att de faktiskt får en möjlighet att kunna diskutera det på plats. I sina föreningar, sina områden. Tidsaspekten tycker jag var väldigt rimlig. För remisstiden var från den 18 juni till den 16 september. 3 månader nära nog. Och har man inte hunnit diskutera igenom det här förslaget på 3 månader, då hade det nog inte spelat någon roll om man fick en månad till på sig. Den skickades ut till väldigt många intressenter, den här remissen. Vi fick in väldigt många svar. Jag kan inte svara på varför SRV inte har svarat på remissen faktiskt. Men jag är rätt övertygad om att de har fått se den här ändå. Vi har i det här arbetet också givetvis tagit kontakt med de närliggande kommunerna. Men Haninge var det framförallt som vi var intresserade av att inleda ett samarbete med. Därför där kunde vi se att VA-nätet kunde trots allt gå över deras kommungräns. Men de ställde sig rätt svala i det intresset i dagsläget. Men i och med att vi har fattat det här beslutet, eller kommer fatta det här beslutet, så finns ju möjligheterna framöver att fortsätta diskussionen med Haninge eller annan kommun. Så att jag utesluter inte någonting där. Vad gäller tomtavstyckningarna, jag har väldigt svårt att svara i dagsläget på hur många tomtavstyckningar som skulle kunna ske. Utan det här, med det här beslutet så kommer det innebära att en enorm detaljplaneläggning påbörjas. Och eftersom vi ska arbeta med det här i över 15 år så måste jag väl tyvärr säga då att om 10 år då kanske jag kommer kunna ge ett mer exakt svar. Exakt hur många tomter som hade möjlighet att styckas av. Men det är jättesvårt att tyvärr svara idag. Men jag hoppas att det är så många som möjligt faktiskt. Sist men inte minst, vi fick in väldigt många kloka synpunkter i den här remissutgåvan, men jag måste faktiskt för Trafikverket synpunkter kom upp här och jag måste säga att jag tycker de var lite konstiga. Trafikverket, som är en statlig myndighet som ansvarar för vägar, svarar att
De är emot vår kommunala VA-utbyggnaden, för då kanske de måste sköta sina vägar. Och den inställningen bekymrar mig faktiskt lite grann. Och det tänker jag ta upp nästa gång jag träffar dem. Bengt Holvaster, varsågod. Ja, ordförande, fullmäktige ledamöter och åhörare. Först vill jag säga att vi i Miljöpartiet, vi delar intentionerna i den här VA-strategin. Att vi ska ha en bättre rening på avloppet. Så långt är vi överens. Sen vill vi ha lokala, småskaliga våtmarkslösningar. Vi tror att det är mycket bättre istället för att bygga fast i en sån här, i en 100-årig gammal teknik. Vi tror inte på det. Och vi är också lite bekymrade över att man inte har beaktat remissvaren. Och jag kan ta exempel då på kritiska tunga myndigheter som Trafikverket, som nyss har nämnts här, Länsstyrelsen, som, och där det här med energieffektiviserings, den delen saknas. SMOF, och sen är också en tung instans som är Lantbrukarnas riksförbund, som har väldigt konkreta lösningar på hur man ska göra det här i småskalighet. Sen är det också remissinstanser som saknas. Daniel säger att grannkommunerna, men grannkommunen Södertälje har inte varit remissinstans och deras svar finns inte. För det tycker jag är viktigt. Vi har ju Himmerfjärden gemensam med Södertälje kommun. Vi har vattenmyndigheterna, två stycken. De har heller inte blivit tillfrågade. Inte Naturvårdsverket. De är heller inte tillfrågade. Och som också sa så här, SRV, som inte är tillfrågade. Så det finns mycket information här som skulle kunna komplettera den här utredningen. Så jag yrkar på återremiss för att vi ska kunna få in alla de här tankarna. Får jag fråga då, så att vi inte får några... Ja, av samma skäl som Centern. Jättebra, tack. Helan Sällström, varsågod. Edberg. Presidiet, fullmäktige. Jag är en av de enskilda fastigheterna som kommer att omfattas utav det här, och jag tycker det är jättebra, så jag yrkar bifall till förvaltningens förslag. Ingen ytterligare talare anmäld. Alltså förlåt, hur var det här? Ja, men det var inte när jag nyss konstatera. Nu får ni komma överens om vem som... Varsågod, Daniel Ahlbom. Därefter Leif Stenqvist. Tack. Jag har lite svårt faktiskt att... Jag kommer inte ihåg exakt till alla instanser som vi har skickat ut remissen. Så jag har väldigt svårt att besvara huruvida Naturvårdsverket har fått det eller inte. Men jag är rätt övertygad om att de har fått det. Likaså Södertälje kommun. Södertäljes kommuns svar kan jag nästan våga mig att drista till att säga. De skulle nog bli glada över det här, eftersom det innebär att Nynäshamns kommun inte kommer påverka vattnet i Södertäljeviken, som de också delar ett ansvar med. Och som vi tillsammans enligt EUs vattendirektiv faktiskt ska arbeta för att förbättra. Och med den här VA-utvecklingsplanen så gör vi ett ganska stort bidrag till att åtminstone från vår sida minska vad vi släpper ut från kommunen i Södertäljeviken. Vilket är bra. Sist men inte minst så vill jag också säga att vi pratar väldigt mycket avlopp här. Och det är bra. Därför det är en väldigt viktig poäng i det här, och den lyfter själva miljönyttan i hela det här arbetet. Men det finns också dricksvattenfrågan inkluderat i det här. För det är så att många av de här områdena har tveksam kvalitet eller okänlig kvalitet på dricksvattnet, eller saknar bra tillgång till dricksvatten. Och det löser vi med det här arbetet också. Vilket än mer möjliggör för en fin utveckling i Nynäshamns kommun i framtiden. Så jag står kvar vid att det här yrkar jag verkligen bifall till. Leif Stenqvist, därefter Bodil Tal.
Ja, fullmäktig herr ordförande. Jag har hållit på med den här frågan i 10 år. Och det här dokumentet som vi har framför oss idag via utvecklingsplanen för Nynäshamn, det är ett fantastiskt bra dokument. Jag och Åberg har samma uppfattning där. Men jag tycker att miljönyttan av det beslutet vi kommer att fatta ikväll, det har kommit bort i diskussionen om ekonomin. Vet ni att vi har nästan 5000 enskilda avlopp i den här kommunen? 80% av dem är okänliga. Och det släpper vi ut här i våra vikar och i Östersjön. Vi har också ett avtal med staten som säger att vi ska ha en mycket bättre vattenavrinning fram till 2021. Och det är det vi måste, det är det vi fattar beslut om ikväll. När jag ser 80% av våra enskilda avlopp, så är det det antalet som har blivit underkända i Haninge kommun. Och det är likadant här nere i Nynäshamn. Bifall till kommunstyrelsens förslag. Bodil 12, varsågod. Herr ordförande, ja, vi har enorma problem att lösa med vattenavlopp. Och det börjar faktiskt bli bråttom. Det handlar om vår hälsa och det handlar om vår miljö. Vi gjorde ju, som Daniel har sagt här flera gånger, ett vägval 2012 när vi valde VA-strategin. Det har kommit mycket synpunkter på informationen, på remisstid, på missade remissinstanser. Men jag måste säga att vi moderater tycker att VA-förvaltningen gjort ett fantastiskt arbete. Det är ett väl genomarbetat material. Sen är det förstås många som är oroliga över kostnaderna. Alla kan inte få låna pengar. Men då kommer det att finnas möjlighet till ett kommunalt VA-lån. Och sen har vi då förstås översiktsplanen. Och då kan vi förstås undra också hur det blir med de tänkta exploateringsmöjligheterna. Blir de av i tid? Blir det så många som är tänkt? Men det finns ju många frågetecken att lösa. Och de kommer säkert att ordna till sig under gång. Vi måste börja någon gång. Bifall till kommunstyrelsens förslag. Rolf Åberg, varsågod. Ordförande, fullmäktigeledamöter, åhörare och Daniel. Absolut, vi är inte emot att någonting måste göras, helt klart. Men inte den lösningen som vi har förvaltningen förespråkar. Eller förlåt, miljö- och samhällsbyggnadsförvaltningen förespråkar. Men vad som är intressant att höra, Daniel, förutom det här med Trafikverket. Det är ju självklart, det är pengar. De har inga pengar. Det trodde väl vara ett känt begrepp. Men sen det här med, lite intressant att höra det med att ni tänker frikostigt bevilja avstyckningsrätt och så vidare på tomter. Det är alltså tvärt emot vad Ekerö kommun gör. De tänker inte bevilja det. Och anledningen är helt enkelt, vad jag kunde förstå då, det är att de befarar ju att det blir en kraftig befolkningsökning då. Och tanken var ju då för att de skulle finansiera anläggningskostnader med att stycka av tomter och så vidare. De har ju också rätt så många som är stora tomter. Men då får du ju ett annat litet problem, och det är ju infrastrukturen kommer ju att bli belastad enormt mycket. Du måste förstärka vägar. SEV eller motsvarande aktörer där kommer med sina stora lastbilar och ska hämta sopor och så vidare. De pallar inte. De har helt andra krav med vändplaner och så vidare.
Det kanske Tore kan verifiera vad som krävs där. Så det är intressant att Nynäshamns kommun har en lite annorlunda strategi än Ekerö. Tack. Yttrandet återkommer Lena med, som sagt var. Yrkande? Förlåt, yrkandet. Okej. Okay. Var det replik tänkt? Eller? Ja, för du gjorde så, inte så. Varsågod, replik, varsågod. Jag uppfattar det så. Jag replikerar då på en gång om ni kommer med. Och vi tänker nog lite annorlunda där. Därför att vi har ju de här områdena idag. Och det vore konst. Vi har under en längre tid tillbaka faktiskt begränsat de här områdena att utvecklas. Vi har lagt bygglovsförbud på en hel del områden till och med. Just för att försöka motverka, vad ska man säga, en expansion eller att man faktiskt permanent bor i sommarstugområdena. Men vi vet ju om och vi har märkt av att viljan är väldigt stark hos fastighetsägarna att få bo där. Mer del av året eller faktiskt helt och hållet. Och den önskningen är vi inte emot. Vi vill snarare uppmuntra den. Men för att kunna göra det och för att kunna möjliggöra att ge bygglov eller utökat byggrätt eller till och med möjlighet till avstyckning, då måste VA-frågan lösas. Och det här är kommunens svar på det. Sen så är vi medvetna om att det kommer i framtiden kanske då komma andra krav. Och vi kommer nog diskutera, vara tvungna att diskutera med Trafikverket om vissa vägar och så. Och det får vi ta då. Vi kommer också planlägga de här områdena och där kommer vi väga in många olika aspekter i det arbetet för att kunna hantera det framöver. Men det här är ett startskott för den här utbyggnaden. Det här är inte en liksom slutgiltig, fullständig lösning på att så här blir det. Utan det här är startskottet. Och en väldigt bra plan för hur vi vill att det ska bli. Sen så återstår en del att arbeta med. Det är så att talarlistan växer. Vi har varit igång nu i en timme och en kvart. Jag föreslår att vi tar en bensträckare på 10 minuter. Ja, precis. Det är fullmäktige ledamöter och åhörare. Kom att tänka på här när vi började prata småskaliga lösningar utav rening och så skulle jag vilja säga att det här är egentligen en prospektiv lösning. Jag har varit inne lite grann i det här med miljöarbete och så tidigare när det gäller läkemedelsrester. Och läkemedelsrester har man hittat där man har, när man har letat efter dem så att säga. Man har hittat läkemedelsrester i Mälarsvatten när det gäller östrogen, blodtryckssänkande medel, psykofarmaka och också det här mot cancer. Men det är bara det man har mätt på. Utan att allt det man mäter på hittar man. Och för att kunna rena de här, bort de här läkemedelsresterna idag har man, så krävs det ganska avancerade lösningar. Det är bara östrogen till exempel kan man bara ta bort i de riktigt stora reningsverken. Och med tanke på att vi idag kanske uppfinner omkring 900 nya kemiska ämnen varje dag som inte är testade. Så framåt i tiden så tror jag att den enda möjliga lösningen är att man har ett reningsverk som är av större typ. Så att man har råd att införa de reningssteg som behövs utifrån vad man kan hitta då. Så därmed bifall till kommunstyrelsens förslag. Då var det Sverre Loni, därefter Dick Larsson. Ordförande, ledamöter, åhörare. Alltså begreppet åt var och en egen våtmark kommer nog inte att funka i de här sammanhangen. Skulle jag inte tro. Precis med hänvisning till vad Ola sa här innan. Ska man ha en effektiv rening av avloppsvatten så bör man ha väl genomarbetade, genomtänkta större anläggningar. Annars fungerar det inte. Då blir kostnaden för den enskilda individen ute i de här områdena som det rör sig om så oerhört hög för att ha en effektiv anläggning. Så det är inte ens jämförbart med vad det kommer att kosta nu. Sen är det ju som Daniel mycket riktigt påpekade här innan, det handlar ju inte bara om avlopp, det handlar om vatten.
Det handlar om att de människorna som vistas i de här områdena idag, de som eventuellt vill bygga ut och det, även det som ska eventuellt nu exploateras, får tillgång till ett tjänligt dricksvatten. Och det måste vi dra ledningar ut för. Och då finns det ingen anledning att inte samtidigt dra ledningar för ett fungerande, effektivt avlopp. Det framlagda förslaget är väl genomarbetat, har hämtat in och tagit till sig väsentliga delar av de synpunkter som har kommit in och som fungerar ihop med den lösning man föreslår. Sen finns det alltid folk, alltid människor som tycker att det här inte är bra, man måste titta på någonting annat. Men någon gång måste man faktiskt sätta ner foten och tala om att det här vill vi göra. Det här har ni att förhålla er till om ni vill göra någonting i de här områdena framöver. Det här är det beslut som gäller. Vi yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Dick Larsson därefter. Är det Lena Dahlfors? Bra. Dick Larsson, varsågod. Ordförande, fullmäktige, åhörare. Ja visst, den storskaliga lösningarna som man då har förfäktat sen industrin börjar komma igång. De här småskaliga lösningarna, det bygger ju på i första hand att ta särskilja fiskalierna så att man kan inte få dem ibland den industriavloppet. Ta till Himmelsfjärden till exempel. Hur mycket industriavlopp som är inne i där? Som kommer ut. Som man, därför får man ju inte ett biologiskt material som man kan överhuvudtaget använda. Ja, möjligtvis till vägkanter och så vidare som man har. Men då lakas det ut lika väl då, och så rinner det ner i grundvattnet och ut. Så att, kom inte stick och tro att ni har lösningen på de här problemen. Utan den enda lösning som finns om man ska... Det är att förbjuda sådana tillsatser som kan vara miljöstörande och som är svåra att rena. Det är den enda utvägen. Det är de flesta forskare som säger det. Annars löser vi inte. Och de lösningar som finns, då, de är så dyra så att det är inte tänkbart ens att installera på de stora verken. Så är kostnaderna idag. Då är man dåligt informerad om man kan göra det. Och därför så tror jag att det blir inte... Ja, Sverre, du trodde att det skulle bli en våtmark för varje kåk. Så är det ju inte. Du har ju missuppfattat fullständigt det hela. Och då klart att då finns ju bara en lösning, att man kör ihop allting på ett ställe och sen släpper man ut det och sen får man försöka lösa problemen där. Så att, men så är det inte, utan det finns... lösningen. Jag har tittat på en del kartor. En del kanske har svårare att lösa på, men en del går jättebra om man har lite fantasi och kunnighet inom VA-sidan. Och då säger man ju då från lantbrukarnas sida, ja då är vi intresserade av fiskalerna då och delar och man då inte släpper ut. Ja, ni ska se, ni som har sett det här programmet om husdrömmar på TV4. Jag gör reklam för TV4 i vissa frågesaker. Och det är nämligen så att där är det människor som brinner av för att göra energilösningar och leva ekologiskt och så vidare. Där lär man sig mycket av det. Och då kan man ju då ta det här exemplet nere i Trelleborg som jag tror inte att det skulle lyckas för den här enskilda människan att familjen att 50 meter från Öresund då, gå i land med att bli tvångsansluten till det här kommunala. Jo, de kunde visa på att det här gick att lösa faktiskt. Då, och de var så tuffa så att de sa att i annan fall får vi till EU-domstolen och visa på att kan de visa att det här är olämpligt. Ja, då är alla reningsverk ska utdömas. Så att det finns, det bara man vill då ta sig an frågan. Men det är väldigt bekvämt om några. Och vi oss, folket är duktiga på att saluföra sina resultat och säga att ja, men vi gör alltid
på gränsvärdena. Vi håller alla gränsvärden. Det är klart, de är satta så att man ska kunna uppnå dem naturligtvis. Det är ju, dummare är de ju inte att de sätter nivåer som att man fick stänga då till exempel Himmelsfjärden i verket. Ja, då får du tvungen att flytta ut från stora delar av Stockholms stad och Södertälje och Huddinge och Botkyrka till exempel. Då gick det inte att genomföra den täta bebyggelsen i princip. Så att, men som sagt, vill man inte lyssna på det örat att det finns nya signaler ibland som kommer och vill ta sig an dem, ja, då blir man konservativ och tar de gamla storskaliga lösningarna till som enda lösning. Så är det bara. Jag kvarstår vid mitt förslag. Tack. Lena Dahlbo, därefter har förlåt, Harry Boräng. Ordförande, fullmäktigeledamöter och åhörare. Ja, alltså det finns ju vissa saker i det här förslaget som faktiskt saknas. Till exempel så har SMOF i sitt remissvar skrivit att områdesbeskrivningarna återger inte dagens förhållande inom dricksvattensförsörjning och avloppsbehandling, inte ens i grova drag. Och det skulle jag ju säga med en sån här VA-utvecklingsplan att det är en ganska allvarlig anmärkning som man liksom inte bara kan hoppa över. Det är också så här som vi också har skrivit i vårt remissvar att det saknas också en VA-utvecklingsplan för de norra och nordvästliga kommundelarna. Och det undrar vi faktiskt, varför är det så? Sen kan man ju naturligtvis tycka att vattnet blir så rent och det blir så bra ur alla miljöaspekter. Men det är ju inte så att de här ledningarna bara simsalabim trillar ner i backen och ansluts och allt blir frid och fröjd bara som genom ett trollslag. Utan det innebär ju ganska mycket grävande i de här, särskilt när det gäller de här stora avstånden. Och den typen av byggnationer är ju faktiskt inte särskilt miljövänliga. Så här är det ju också en miljöaspekt som man måste ta in. Och inte minst är det ju också tidsaspekten. Tiden som det tar att bygga på det här sättet ur miljöhänseende jämfört med att göra andra lösningar som man kan göra mycket snabbare. Jag tycker också att man ska ha en stor respekt för de kommuninvånare som har sina hus och som kommer att drabbas av den här väldigt höga kostnaden. Har man en stor villa och man jobbar och så kanske det är helt okej. Man kanske har betalt av lånen på villan och då kanske det är jättebra. Har man ett litet hus på Skärlinge där man nog inte kan stycka av någon tomt heller skulle jag säga. För det är inte så mycket tomt kvar förutom den biten som huset står på. Då kan det bli väldigt, väldigt kostsamt. Om man har den situationen att man inte får banklån, då ska man betala av hela den här kostnaden på 10 år. Det kan ju innebära med räntor och amorteringar, för man ska betala av det inom 10 år. Ja, det är en kostnad kanske på 2 500 för att man ska vara i fritidshuset då kanske någon månad eller så på sommaren. Jag tycker faktiskt att vi ska besanna oss som någon annan sa klokt här tidigare och tänka igenom det här och inte minst den miljöaspekt som blir när man ska gräva ner alla de här ledningarna och bygga det här. För det är inte föraktligt skulle jag säga. Det här är en väldigt, väldigt allvarlig miljöpåverkan. Jag yrkar återremiss. Tack. Då samma fråga till dig Lena på sätt som de andra har framfört. Större hör. Bra, tack. Harry Boväng, därefter Daniel Adbo. Ordförande, fullmäktige. När jag fick det här jobbet som oppositionsråd i Nynäshamn, det var i januari 2012, för alltså drygt 2 år sedan, så var en av de första saker som jag gjorde, eller fick göra, var att följa med på en studieresa till Södertälje. Förlåt, Norrtälje menar jag. Som kanske är den kommun som liknar oss mest geografiskt och när det gäller sommarstugebebyggelse.
För mig som moderat och i grunden liberal så känns inte egentligen kollektivistiska lösningar som det som man tänker på i första hand, utan vi brukar prata mycket om individen och individuella lösningar. Men när jag var uppe i Norrtälje med VA-förvaltningen och några till så öppnades ögonen lite grann. Och vi fick ta del av deras erfarenheter, hur det hade tagits emot en motsvarande utbyggnad där. Och då kom jag lite grann till insikt i att jag är ju amatör på det här området. Jag kan tycka mycket, jag är politiker. Det är vad jag är. Och jag kan tycka både det ena och det andra om kollektivism och individers rätt att göra olika saker. Men vi har också ett ansvar att ta för framtiden och vår miljö. Det finns ju i den här församlingen uppenbarligen experter. Dick har många fina lösningar på problemen. Jag måste bekänna att jag har inte den expertisen. Utan jag tvingas lyssna på de experter vi faktiskt har anställda i kommunen. Vi har en förvaltning, en VA-förvaltning med massor med experter som dessutom har tagit till sig ytterligare expertutlåtanden från konsultfirmor och så vidare. Man har gjort ganska omfattande utredningar. Och man har tittat inte bara på Norrtälje utan man har tittat på Tyresö och Värmdö för att lära sig läxan. Hur ska man kunna göra det här på bästa sätt för kommunens framtid? Och det är framtid det handlar om. Och som jag sa, det är 2 år sedan jag var med uppe i Norrtälje. Då hade man, om jag nu tolkade Leif som har varit med längre än mig rätt, hållit på ytterligare 8 år dessförinnan. Och det känns lite grann som att man i så fall nästan har kommit i mål nu. Det är klart att det smärtar ekonomiskt för en del, men det finns lösningar på det. Men vi måste också tänka på kommande generationer. Vi måste tänka på de som kanske bor uppe i Landfjärden, där man i princip sprutar ut avloppet i varandras brunnar. Jag tror inte att det här vinner på att man skjuter det ytterligare en månad, ett halvår eller si eller så. Det här är en lång resa. Vi har enligt den här planen siktat på 15 år. Och under den resans gång så kan det nog öppna sig andra lösningar också. Men det här är de vi med bästa tekniska kunskap har idag. Eller i varje fall, det är jag måste lita på de experter vi anlitar. Jag har inte det expertkunnandet. Och därför så blir yrkandet från vår sida bifall och min till kommunstyrelsens förslag. Daniel Adborn, varsågod. Tack, herr ordförande. Jag har inte sån stor expertkunskap heller så jag skulle kunna ge mig in i en större debatt egentligen med Dick angående reningskapacitet. Men jag måste ändå påpeka lite grann att man behöver inte ta till de värsta exemplen med vad det kan finnas för olika föroreningar i avloppsvattnet för att ett reningsverk och en alhagen till alla ska falla sig lite orimlig. Därför det som är det värsta i mångt och mycket, det är faktiskt utsläppet av kväve och fosfor, vilket är en väldigt naturlig del av avföringen. Det bidrar till övergödningen i sjöar och vattendrag. Det har vi löst i Nynäshamn med Alhagen, som faktiskt arbetar med att få bort kvävet och fosforen ur det vattnet som kommer från reningsverket. Vilket gör att vi i Nynäshamn bland annat har en väldigt hög reningsgrad på den vattenkvaliteten. Och det är det som är det största bekymret skulle jag säga med de enskilda avloppen. Att när vi släpper ut det från ett enskilt avlopp, så vare sig vi vill eller inte, så bidrar det till övergödningen. Sen om det är i Fitunaån, Södertäljeviken eller Grindsjön, det spelar ingen roll. Då kan man ju givetvis ställa väldigt höga krav på den enskilda fastighetsägaren att ja, han måste inrätta en sån anläggning så att den kan ta bort kväve och fosfor. Då kan han ju fundera igenom om att anlägga en liten egen alhagen, om det är ett intressant alternativ eller inte. Eller om man vill satsa på en teknisk lösning som kommer bli ofantligt mycket dyrare än det förslag som kommunen presenterar nu
med det utbyggda kommunala VA:t. Det finns också en annan fördel med att bli ansluten till det kommunala VA:t, och det är ju egentligen att kommunen tar över det problemet. Man betalar en ingångssumma för att hamna i det här nätet, och sen så behöver man inte någonsin tänka på det här bekymret igen. Man kan spola och vara glad varje gång. Och när vi ställer högre krav från myndigheternas sida eller från riksdagens sida att nu måste vi skärpa reningsgraden än mer, då kan man bara vända sig om i sängen och somna om. Därför det kommer vara VA-avdelningens huvudvärk. Hur ska vi då se till att säkerställa det här på det kommunala reningsverket? Och jag tror faktiskt att det är mer rimligt att förvänta sig att kommunens anställda experter inom vattenreningen kommer för det första vilja intressera sig för att hänga med i den här tekniska utvecklingen, men sen också har större förmåga att hänga med i det och anpassa det kommunala reningsverket efter framtidens krav. Än att vi ska försöka lägga över det ansvaret på 5000 enskilda fastighetsägare i kommunen som finns idag. Det känns faktiskt inte helt rimligt. Men det är ju också som så att vi löser ju inte alla problemen. Vi ansluter inte alla enskilda fastigheter idag. Vi kommer fortfarande ha 2300 enskilda avlopp. De som Lena Dafgård mycket riktigt påpekade, områden saknas. Vad händer där? Ja, de finns inte med i utvecklingsplanen därför att de inte ska ansluta sig till det kommunala VA-verket. Vad det planeras nu inom de närmsta 20 åren. Om 50 år kanske. Där kommer kommunen arbeta genom Södertörns miljö- och hälsoskyddsförbund. Och skicka ut sina inspektörer, göra inspektioner för att säkerställa att de enskilda dels lever upp till de krav som ställs på sin anläggning, men också säkerställa att de har tillgång till gott dricksvatten. Och har de inte det så kommer de få förslag på åtgärder som ska göras för att de ska kunna bo kvar där. Och det är också en del i det här arbetet. Men det finns inte med utvecklingsplanen eftersom det blir ett tillsynsärende som hanteras av SMOF. Sen det här med vad som släpps ut i avloppsreningsverket. Det är ju givetvis så att det finns förekommer att det släpps ut andra saker än det som ska vara där. Målarfärg till exempel. Där bedriver kommunen genom VA-avdelningen ett aktivt arbete i skolan, men också mot medborgarna i kommunen. Att försöka upplysa om och informera om vad det är man ska spola ner i toaletten och vad man inte ska spola ner i toaletten. Det kallas uppströmsarbete. Där har VA-avdelningen god erfarenhet av. De har jobbat väldigt länge och aktivt med det. Framförallt mot industri. De har arbetat så bra så jag skulle nog vilja våga påstå att de behöver för att kunna få ännu bättre kvalitet det vatten som vi släpper ut, så behöver de än mer informera alla hushållen. Därför vi är de värsta försyndarna där. Om jag bara häller ut lite målarfärg så gör inte det så mycket. Men när 5000 tänker så blir det lite värre. Det har vi också lättare att arbeta med genom att ansluta fler till det kommunala reningsverket. För vi kan påverka det på två sätt. Dels från kommunens sida i kommunen. Men vi arbetar ju också genom riksdagen och kemikalieinspektionen. Som dagligen granskar vad det finns för kemikalier, vart de finns och vilka det är som ska få finnas. Och vi försöker enligt bästa förmåga också se till att begränsa hur de försvinner ut där de inte ska vara. Så dagligen så skulle jag säga så blir ändå det arbete, den reningsprocess och det vatten som vi släpper ut blir bättre och bättre.
och det tycker jag är väldigt glädjande. Det är glädjande för oss som finns här. Det är glädjande för våra barn och det är väldigt glädjande för miljön. Replik till Claesson. Ja. Du bjöd en replik. Och det vore, ja, det var egentligen det värsta jag hört. Inte rör det, det var det värsta, att lägga händerna i statliga myndigheter eller kommunala myndigheter fullt ut och säga ja, nu litar jag på vad de gör. Och det är ju, skulle jag ju inte rekommendera de flesta, utan man måste försöka och ha egna tankar om vad man vill göra med sitt liv och så vidare. För vi ser ju vilka misstag man har gjort. Och sen säger Daniel att ja, man blir bättre och bättre. Och det, tyvärr så blir det nya ämnen varje dag som man inte kan mäta ens en gång. Som man efter 5 år kommer hittar. Och kväve och fosfor, det har ni säkert hört, men det är inte de farligaste. Det är grundämnen som så småningom, om vi försvinner från den här planeten, så jämnar den ut sig. Men det finns fasta substanser som kommer att leva kvar i 1000 år. Och över det, som kommer påverka det genetiska i det biologiska materialet. Det är det, Daniel, du måste ta fasta på. Inte de här kortfristiga på fosfor och kväve. Det var ju när jag började hälsovårdsnämnden, så var det ju det där känd. Vi var ute överallt och tittade och det pratades ju om fosfor och kväve och så vidare. Ja visst, det kan göra. Men det kan man lösa med de här småskaliga lösningar som jag har också. Det är inga problem. Det är inte det som gör att Östersjön kommer att dö ut på sikt. På grund av fosfor och kväve. Det är övergående. Men de övriga ämnena som vi nu gör att djur och marina livet börjar förändras. Det är det som är risken. Det är det vi måste ta allvar på. Och inte de här grundläggande. De har kört i det här. Fosfor och kväve, det är varenda svensk kan ju det ämnet. Och de tror att det är det som är farliga. Det är det som äventyrar hela mänskligheten. Så är det inte. Det är det inte. Det är sånt som vi måste ha för växtligheten och så vidare. Vi har brist på fosfor på vissa ställen. Tack. Kontrareplik, Daniel Ardborn. Jag måste säga att jag håller inte med om det, men det kan ju vara för att jag faktiskt också bor i kuststaden Nynäshamn. Och det var inte många år sedan som övergödningen här var ett rejält problem. Och det behövde man bara gå ner i gästhamnen för att upptäcka, för då frodades cyanobakterierna något kopiöst. Så det såg ut som någon hade släppt ut all Nynäshamns reningsverks skit rakt ut i havet, för det var brunt på vattnet. Så att övergödningen, det är ett rejält problem. Sen så är det ju givetvis som så att det finns massvis med andra mindre förekommande ämnen som vi kanske inte ens har fullständig kunskap om idag. Och vad är då din lösning, Dick? För att du har inte riktigt presenterat det, och vi har ju diskuterat det här förut, och då har det varit att det ska tas hand om på plats och det ska renas i jorden. Ja, vad bra. Då hamnar det inte i Östersjön, eller det tar mycket, mycket längre tid innan det kommer ut i Östersjön eller Södertäljeviken eller så. Men det kommer ju dit. Därför det åker genom jorden via grundvattnet. Det enda som är blir ju att du kommer förorena din egen tomt först. Innan du förorenar vår gemensamma Östersjö. Och jag vet inte, är det ett bättre alternativ då än att försöka ta tjuren vid hornen på en gång? Och sköta det här i det kommunala reningsverket. För jag tror fortfarande att med de förändrade krav som kommer framöver så kommer Nynäshamns kommuns reningsverk ha lättare och större muskler att hantera den kravbilden och de tekniska lösningarna än vad en enskild kommer kunna göra boende i Nynäshamns kommun. Ingen replik på replik nu mer. Ja, men då får du begära ord. Ja. Men nu är det Katrin Ek. Jag är inte replik, du får begära ordet, Katrin. Ja, varsågod. Så uppfattade jag dig först.
fullmäktige. Nu ska jag inte sänka det. Nej, Daniel. Dick har inte lösningen på de här små grejerna. Och det har inte du heller. Men kretsloppstänk, säger jag. Vi pratar om fosfor och sådana saker. Nu får vi inte ett kretsloppstänk. I ett kretsloppstänk så tar marken tillbaka det som den behöver istället för att man öser ut det i Östersjön. Jag har varit på besök i Södertälje kommun där man har en ekologiskt jordbruk och där man förklarar för mig, som i och för sig inte var nytt, att om man har ekologiska jordbruk så släpper man inte ut saker på samma sätt, utan vi måste ha ett kretsloppstänk. Vi får inte det på det här sättet. Vi i Miljöpartiet, vi hade ju önskat från början, för vi är inte heller experter, precis som det är väldigt många här som inte är experter, för vi är politiker. Då måste man ställa frågan till experterna och till tjänstemännen att ta fram då en strategi exempelvis. Men man måste också fråga efter vad det är man vill ha. Om man vill ha småskaliga lösningar så måste man fråga efter de alternativa lösningarna. Jag upplever inte att man har gjort det. Sen är det också som så att jag vet att det finns växter som tar reda på mycket små mikroskopiska gifter som de som Dick pratar om. Så att visst, men jag är inte expert, men jag vet att det finns växter som man kan odla och som man kan äta, som man har odlat där det är väldigt giftig mark och som faktiskt bryter ner dem. När jag ändå står här så ska jag också ta upp det här som har med information att göra. Flera har sagt det, att remisstiden har varit tillräcklig och så vidare. Jag håller inte med om det heller. Man hade en remisstid som var under sommaren för att, bland annat så sa Daniel då att det handlar om att de som är som bor i sommarstugor, de ska få ha en chans att yttra sig eller diskutera sinsemellan. Samtidigt så har jag talat med sommarstugeägare som har ringt till kommunen och velat fått information. Och så har man frågat, bor du i kommunen? Nej, det gör jag inte. Då är jag inte intresserad av att prata med dig. Så det krockar. Det har varit informationsmöten också i samband med remissrundan som var i somras. Och ett av de mötena hade Miljöpartiet representation på. Jag var inte där själv, men vi hade representation. Och jag har fått återberättat både från den personen och från andra som var på mötet att man uppfattade det som ett informationsmöte där man inte fick svar på sina frågor. Och lite så är det ju nu här också. Och vissa frågor kan vi inte ha svar på, men vissa frågor bör vi ha svar på. Det är någonting som jag, när jag ändå står här, att vi måste tänka på dialogen med våra medborgare. Respekten för våra medborgare, att man har en så god dialog som möjligt. Jag har också talat med en person som har blivit lovad att det här beslutet inte skulle fattas förrän om en månad i april. Och sen har han fått höra då att det här blev tidigare skjutet för processen måste ha sin gång. Och jag kan inte se någon anledning att man måste stressa när man har utlovat då en förening att få komma med yttranden eller åsikter eller ha dialog en månad längre. Varför man måste skynda på en månad om man nu säger att man har hållit på med processen i 10 års tid. Fundera på om jag har sagt allting. Det har jag förmodligen inte. Ja, men det får vara bra så. Jag yrkar på en återremiss. Bara säga det för eventuella repliker och annat. Det kan vara lite svårt att hänvisa till händer och samtal som man själv inte har varit på plats. Det är lite svårt för andra kanske att också vidareutveckla detta på något sätt. Men replik begärdes på detta av Daniel Ahlbom. Ja, jag förutsätter givetvis att när man ringer till kommunen och vill diskutera en VA-fråga, om man berörs av det, då ska man hanteras på ett respektfullt sätt från tjänstemannen. Så att jag vet inte vad som hände där, men det där är ju oacceptabelt. De ska få svar på sina frågor. Ja, i övriga fall så hoppas jag att jag har många fått. VA-avdelningen har haft väldigt mycket dialogmöten med olika samfällighetsföreningar. De har skickat ut brev, de har skickat ut den här remissen. De har också lagt ut väldigt mycket information på sin hemsida. Så att det är det som vi har eftersträvat, att försöka få dialog med de boende i de här områdena. Kanske inte göra alla nöjda,
men att man ska kunna ha en bra dialog och diskussion om hur vi ska hantera det här. Sen så vill jag väl också säga att jag är inte det minsta emot kretsloppstänket. Jag tror att det är en av många lösningar som vi kan använda oss av för att hantera avloppssituationen. Men det som jag också kanske förstår är att väldigt många av oss är inte intresserade av att hantera det. Jag är inte det. Jag tycker det är jätteskönt att jag bara kan spola på knappen på toaletten och så slipper jag tänka på vart det tar vägen. Jag vet vart det tar vägen och jag vet också att många kompetenta människor tar hand om det. Jag betalar en avgift och så renas mitt skit. Om jag ska ta hand om det själv så förutsätter det att en stor del av min fritid kommer att försvinna på att sköta om ett eget litet reningsverk, alternativt jordlott, Alhagen, för att jag ska uppnå samma effekt. Det finns det troligtvis många människor som är intresserade av och det kommer inte vara förbjudet i kommunen. Men vi tror inte att alla är intresserade av det och därför så har vi lagt fram den här planen. Skulle du begära ordet till Claesson eller du ser lite fundersam ut, säger jag. Ja, du får det, men du får inte begära. Jag hoppas att det blir åhörare och fullmäktige. Daniel, det är nämligen så här att jag vill ju inte någon annan. Jag ska ta ansvar för mitt skit själv. Självklart. Men sen om jag gör det själv eller om vi gör det tillsammans med några eller en entreprenör gör det, så kanske jag har kontroll på det. Men som du ligger i sängen och sover och så jag går upp på toaletten och spolar och så får du iväg, jag skiter i vad det tar vägen om du ramlar ut i Östersjön eller någonting och kväver och så vidare. Men så är lättvindet, tar inte jag på de här kretsloppsfrågan. Det går bara inte att låta människor vara så lättsinniga som du är. För då blir det åt helsike. Utan man måste kräva att människor tar ansvar för sina handlingar. Och inte bara överlåta till andra. Det har vi sett hur det spårar ur många gånger. Vi har ju sådana problem både i skolan och sjukvård och överallt. Därför vi har lämnat över allting. Ingen tar ansvar. Nu var det läkemedel som inte man visste om man fick betala själv eller och så vidare. Ni vet hur det radas upp problem överallt. Så att, och det jag ser ju på många av de här områdena skulle man kunna lösa det perfekt områdesvis om man ville göra det. Jag var med själv och försökte föreslå, men det fanns ju de som motarbetade det hela tiden. Så tycker du nej, det ska vara ut i sjön. Det ska vara ett avlopp rakt ut i vattnet. Jo, ja, ni var väl inte med då, ni har väl inte suttit med i hälsovårdsnämnden där då, vid den tidpunkten. Jag satt ju med själv. Vi får hålla oss i den här utvecklingen. Ja, vet. Men alltså, Daniel, det finns lösningar om man vill. Men det är kanske svårt på en del och en del är väldigt lätt att fixa det. Och då tar man ansvaret för det. Och då kommer kretsloppet in. Och man undviker. Jag undviker att köpa kläder överhuvudtaget som dansar iväg massa kemikalier som för att det inte ska brinna och mögla och allt det här. Det är bara att titta på vad innehåller det här. Och sen säger man nej, då vill du avstå jag mot det. Då klarar man. Så att det går, men gör man som du gör, då kan man hoppa in i vilken Morris och Hennes butik och rafsa åt där vilka kläder som helst. Och inte bekymra sig om det. Så är det. Daniel Ahlborn, 2 minuters replik. Nu tycker jag att du var lite hård och kantig, Dick, faktiskt. Men jag är väldigt glad att du är så engagerad och ansvarstagande i de här frågorna. Och problemet är väl att fler inte är det. Därför att om fler hade varit det, då hade vi inte behövt att diskutera en utbyggnad av det kommunala VA:t.
Så är det ju faktiskt. Hade var och en tagit eget ansvar och skött det, då hade vi inte haft ett problem och vi hade inte behövt diskutera det här ämnet ikväll. Nu är det inte så. Och sen så är det visserligen så också att det är rätt så många som inte är särskilt intresserade av att bedriva ett eget reningsverk. Och jag tror inte att jag är ensam om det heller faktiskt. Så jag känner mig, jag tycker inte att jag tar lätt på den här frågan. Men jag gör det lätt för mig genom att jag nöjer mig med att betala för att någon annan tar hand om det här problemet för mig. Och i mitt fall så är det kommunens reningsverk. Sen så kan man ju givetvis välja andra lösningar. Jag skulle kunna köpa ett hus på landet och välja en annan leverantör av en tjänst som sköter det här. Eller gå ihop med grannarna och liknande. Men i mitt fall så är det den här lösningen jag knappt fick välja själv, tänkte jag säga. Den fungerar, den är bra och vi tänker utöka den nu med den här planen. Sen så finns det fortfarande områden i Nynäshamn som kommer få sköta det här på eget bevåg. Och där ska kommunen, om det behövs, hjälpa till med råd och vägledning för hur man kan göra det här och försöka uppfylla dagens krav. Och jag förväntar mig att bli inbjuden till dig, Dick, och få se din reningsanläggning framöver. För jag är lite småintresserad av det. Nu dristar jag mig till att fråga om fullmäktige är redo att gå till beslut. Ja. Svaret är ja. Och då kan vi konstatera, jag måste, det kommer jag till. Det har yrkats bifall till vad kommunstyrelsen föreslår. Från Daniel Arbon, Helene Sällström Edberg, Leif Stenqvist, Bodil Toll, Ola Hägg, Sverre Loni och Harry Boväng. På återremiss från detta ämne har yrkats på Dick Larsson, Bengt Holvaster och Lena Dafgård. Och återremissgrunden är väl redovisad. Förlåt. Ja, rätt. Katrin också. Tillför vi också Katrin. Så är det. Och skälen till återremiss behöver inte återupprepas. Det klarar vi det över. Och sen vad jag tycker mig ändå har konstaterat. Ska jag dra den slutsatsen att punkten 5 beträffande taxan, inte någon har sagt ett ord om det. Ska den ingå ju också återremissyrkandet? Ja, men ska det ha, okej, det behöver inte vara självklart för den är ingen som har diskuterat. Frågasatt den här förändringen om den fasta avgiftens höjning till exempel. Men okej, vi tar det på då sätt. Och då, som det också ska vara, då tar vi först och ställer under proposition om frågans avgörande ikväll eller inte. Och då frågar jag de som bifaller återremissyrkandet, förlåt, kan återremissyrkandet bifallas? Ja. Avslås detsamma? Jag finner man har beslutat att avslå återremissyrkandet. Och då har vi frågan om bifall eller avslag till vad... Förlåt, jag hörde inte det. Jag ber om ursäkt. Om det är jag som ska höra. Du, okay, då säger vi att den som yrkar så att säga avslag på återremissyrkandet vid uppropet svarar ja. Den som inte yrkar det eller vill det säger nej och vinner nej har fullmäktige beslutat att återremittera ärendet. Kan vi hantera det så? Ja. Upprop. Parvana Amadi. Ja. Malin Friberg. Ja. Anna Ljungdell. Ja. Bodil Toll. Ja. Liselott Varmäge. Ja. Harry Boväng. Ja. Daniel Adborn. Ja. Eivor Sjöberg. Ja. Tore Åkerbäck. Ja. Sverre Loni. Ja. Marianne Jonsson. Ja. Gil Lagerberg. Ja. Lena Dafgård. Nej. Ola Hägg. Helena Jonsson, ja. Antonella Pirone, ja. Helene Sällström Edberg, ja. Dick Larsson, nej. Georgios Juras, ja. Jörgen Målgren, ja. Leif Stenqvist, ja. Göran Briving, ja. Maria Schneider, ja. Ivar Sjöberg, ja. Bengt Holvaster, nej. Ove Forsberg, ja. Miriam Irene Malm, Roland Junerud. Ja. Kurt Levén. Ja. Göran Karlsson. Ja. Jan Rundqvist. Ja. Rolf Åberg. Nej. Maj-Britt Augustsson. Ja. Gunnel Jonsson.
Lars Lindberg. Ja. Helena Göransson. Ja. Turid Rosenlund. Ja. Thomas Elblom. Ja. Fick inte Katrin Ek. De som fattar inte. Katrin Ek. Nej. Mm-hmm. Lite misshandlad i kväll. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 34, 15. Vi kan väl konstatera då att vi uppfattat att 34 ja-röster mot 5 nej-röster har fullmäktige beslutat att avslå återremissyrkandet. Och då frågar vi, bifaller vi då på sätt som kommunstyrelsen föreslår? Ja. Avslås tillsammans. Jag finner att vi har då med enbart ja-rop bifallit på sätt som kommunstyrelsen föreslår. Vad innebär den nya VA-taxan för kommunens medborgare? Ja, den nya VA-taxan innefattar ju att den fasta delen, alltså för att ansluta sig till det kommunala VA-anläggningen så att säga, där har man ökat priset då. Så det är 70% utav den totala VA-taxan. Så därmed sjunker ju också då kostnaden för den rörliga delen, alltså den vatten som man förbrukar. Så det är den förändring som inträffar när det gäller taxan. Sen är det ju allt det andra som då är den långsiktiga förändringen när det handlar om framtida VA. Och det är utvecklingsplanen du pratar om ja, då? Ja, förstås. Ja. Kan du kort sammanfatta lite vad den innebär? Ja, den innebär ju att det finns ju då dryga 4 500 säger vi, hushåll som har egna VA-anläggningar. Och här innefattar man ju under en tidsperiod fram till 2030 ungefär ska ansluta ytterligare 2 400 hushåll. Det är ju men för att förbättra miljön. För att minska risken för att icke önskvärda utsläpp i de inre havsvikarna och så vidare. Men det kommer att ta tid och det kommer att kosta pengar. Och det är också för en var som ansluter sig naturligtvis också en kostnad. Som förstås menas bidrar också till fastighetsvärdets ökande i större grad än vad anslutningskostnaden kan komma att bli. Men blir det dyrare för en person eller ett hushåll som idag har eget avlopp och vatten? Blir det dyrare för dem att ha kommunalt avlopp och vatten? Ja, det kan ju vara svårt att svara på sådär. Alltså däremot så är ju i alla fall uppfattningen hos fullmäktiges majoritet att, det ingick ju också i debatten, att fastighetsvärdet höjs. Och då kan det ju innefatta att den kostnad som man har i den befintliga anläggningen ändå så att säga blir inte en fördel om man nu väljer att koppla in sig på det kommunala VA. Det handlar ju om drygt 2500 fastigheter. Vilka fastigheter är det? Ligger de inom samma område eller hur ser det ut? Det är för det, men det börjar ju kan man väl säga söderut där mycket fritidsboende finns, Store, Lisön och ja, det är de områdena. Ser det också upp mot Segersängssidan eller det. Men de är fördelade på olika områden i kommunen. Och som sagt var, sen finns det ytterligare några tusen kvar som inte. Och där kommer då Södertörns miljö- och hälsovård att ha koll på de anläggningar som kommer att finnas kvar i privat regi. Finns det en möjlighet för dem som bor där att tacka nej till kommunalt vatten? Ja, alltså då ska man också kunna ha så att säga att påvisa att man har en egen anläggning som då också godkänns.